Men då kan jag säga då med tolkens hjälp att då har tingsrätten dömt alla tre misstänkta det här målet för misshandel. So with the help of the interpreter I will then say that the district court has convicted all three defendants of an assault in this case. Och påföljden har bestämts till villkorlig dom. And they have been sentenced to conditional sentences. De tilltalade har under en längre period. Tingsrätten anser att någon nödvändig situation inte har förelegat. The district court has found that there was no situation in which the defendants were entitled to use self-defense. Tingsrätten anser att det inte är bevisat att målsägarna har blivit slagen i bakhuvudet med en flaska av de tilltalade. The court finds that it has not been proven that the victim was struck to the back of the head by a hole or a broken bottle by any of the defendants.